Jag vet inte hur många dagar jag varit där. Alltså. Alltså, sist när vi var, när vi var där nere. Just det. Det var ett tag sedan. Det var från 30 dagar sedan. Typ. Jag kom till farmen idag. Bra välkomnande. Det ska jag inte påpeka. Det känns som alla bara säger, Nina kom hit, hon är storbonde. Vi fäskar för henne. Let's give her all the love. Hampus, jag visste att du skulle hoppat av farmen och bangat ur. Vad fan gör du här? Det var ingen kärlek där. No love, no love. Jaha, Rana. Då har vi en till. Vi ska krossa. Jag kommer hit till farmen första dagen. Jag kommer tvåa. Jag åker ut i Sörgården. Jag är ute i buschen, utan djur, utan mat nästan. Det är bara tur att Nina och jag fann varandra. Och att Nina hjälpte mig liksom så här, när jag var som mest utsatt på Sörgården. Att Nina var där för mig. Jag får glida på det.